sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, Sirius, Sirius. Hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan året väl. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, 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 Sirius. God kväll och varmt välkomna till Försnack Sirius i en försommarvarm Uppsala och ja, väldigt vacker kväll, Jocke. Det är ju för sorgligt att det inte är publik här. Tänk vilken folkfest det hade kunnat vara en dag som denna. Idag hade inte klacken varit nykter. Solen har ju värmt Uppsala i två dagar och vi har IF Elfsborg på besök här för att möta Uppsala stolthet Sirius. Och det är då den sjätte omgången, den sista hemmamatchen innan EM-uppehållet. Vi är nere på jorden lite igen efter Hammarby-matchen här för 4-5 dagar sedan. Årets första förlust. Och Jocke, det var ju motsatsen till en hedersam uddamålsförlust, kan man säga. Ja, men det var det verkligen. En riktig kalldusch. Bolltappen, stora karneval och allt som kändes så bra innan känns helt plötsligt mycket darrigare. Men det har vi pratat om här förut. Man är aldrig bättre än sin förra match. Men vilken tur att vi får chansen att studsa tillbaka här redan ikväll då. Så vi hoppas att laget är redo och laddade för en bra match här mot Elfsborg, som sagt. Ja, vi har tre gäster även idag. Ni som har varit med och tittat tidigare kommer känna igen er på upplägget. Vi kommer börja med att träffa Daniel Bäckström. Sen kommer Jimmy Thelin från Elfsborg. Och till sist så har vi Ola Andersson, sportchef, här på besök. Så det ska bli kul att höra vad de tänker om säsongen och inför matchen idag då. Som alltid ett härligt program framför oss. Jag sa det här innan, det känns som att Ola har haft lite låg profil här under försäsongen och säsongsupptakten. Det ska bli kul att se han och höra honom igen. Mm. Jag spekulerar i om han kanske har ett pandemiskägg numera eller något sånt. Men det ska bli kul att höra hans tankar kring truppbygget. Ja, och så har vi en tittarfråga som vanligt som redan florerar, tror jag, i chatten. Där ni gärna får kommentera och interagera. Men tittarfrågan idag handlar om nyförvärven. Men så är det. Vi undrar lite grann vem av Olas nyförvärv som är er favorit. Och då pratar vi kanske inte nödvändigtvis om prestationerna på plan och vem ni tycker är bäst. Utan vi snackar vem som liksom har tagit störst plats i era blåsvarta hjärtan. Sen tänkte vi att vi kan redovisa resultatet av det med Ola i studion sen. Så kan vi få se han reagerar. Det är ju trots allt hans adepter. Så det blir spännande att se. Mm. Senast så in och rösta såklart. Senast så pratade vi om hur
hur du mådde där efter Häckenmatchen och att du myser efter seger och sådär. Ja. Nu fick vi testa lite andra känslor här efter senaste matchen. Jag vet att du har målat om hemma och kanske haft annat att tänka på. Men vilka olika faser finns det så här när matchandet är tätt? Vad hinner du uppleva på 4 dagar? Tryckte hårt med penseln, ja. Det är frustration. Ja. Nej, men det är klart, jag skulle säga att man blivit bättre på att liksom stänga av bara. Inte bry sig så mycket om förlusterna och njuta längre på framgångsfrågan. För några år sedan var det väl tvärtom. Man liksom tänkte inte så mycket på 3 poängarna men grämde sig över förlusterna länge. Mm. Så helt okej ändå. Det är inte den där matchen man ska vinna. Sen är det ju som sagt lite oroväckande hur det såg ut då. Mm. Men 3-2 borta mot Hammarby är inga konstigheter. Mm. Sen hoppas man väl, som du var inne på, att de kan studsa tillbaka snabbt spelmässigt. Jag har en fundering till då. Först saknade vi ju Hellborg mot Kalmar och tyckte att det verkligen saknades i spelet. Mm. Och nu mot Bayern så saknar vi Mathisen. Ja, men det är ju riktigt. Men nu är båda tillbaka så att säga, eller i alla fall tillgängliga vad det verkar. Mm. Men det är väldigt mycket mittfältare och konkurrens där. Så vi har, förutom Mathisen och Hellborg, så har vi Nahom, Mo, Ortmark, Karlsson. Som tänk bara liksom centrala. Hur ser ditt dröm mittfält ut? Det är lite svårbalanserat och det är lite oklart. Bäckström och company är luriga med uppställningar, så man vet inte riktigt vad man har. Finns ju liksom, tänker sig Hellborg Mathisen lite mer def, och sen har vi en uppsjö spelare som gillar den här positionen liksom mellan mittfält och backlinje hos motståndarna. Och där blir det ju trångt om alla tillbaka. Även Sugita och Aron räknas ju in där. Så det, där blir det ju huggsexa om platserna verkligen. Mm. Men det är lustigt där du säger, att man saknar alltid den som inte är där. Liksom. Idag kommer vi sakna... Man försöker hitta förklaringar. Liksom. Särskilt när det ser dåligt ut. Ja. Om vi bara hade haft Mathisen så hade det varit... Och han har ju absolut spelat bra, men det är ju lätt att vända sig dit i frustrationen. Jag tänkte bara, vi skulle kolla på tabellen också. Men vilka lag är egentligen nöjda med starten av Allsvenskan? Man sliter i sitt hår när man försöker hitta ett mönster i den här tabellen. Det är ju verkligen så. Känns som att det har ju ingen statistik på, men känns som att det är mer så att alla slår alla än vanligt. Och tittar man på tabellen så som den ser ut, så är ju min bild av att ingen är ju nöjd. Alltså, kollar man runt i så här svenska fansforum, alla är ju liksom i kris i princip. Det är väl Kalmar då, kanske. Men de har å andra sidan lite för svårt att göra mål. Så alla har ju någonting sådär. Mm. Även Sirius, vi var ju helt nöjda senast, men nu helt plötsligt känns det darrigare och sådär. Så det är lustigt. Men det hör väl supporterkulturen till kanske, att ingen är riktigt nöjd. Mm. Nej, men jag tror vi gör så att vi tar in en av huvudpersonerna som är Sirius huvudtränare, Daniel Bäckström. Yes, välkommen in. Välkommen Daniel. Tack så mycket. Jaha, tätt mellan matcherna, men första förlusten kom då i lördags. Mm. Ingen lätt match på förhand, eller att slå Bayern borta är ju inte liksom ett krav kanske för en sån klubb som vi. Men vi tyckte inte att det såg så bra ut. Så vad var det egentligen som hände? Då är vi 3 som står här som tycker att det inte såg så bra ut. Det är ju både ett resultat som är jobbigt. Det är alltid tråkigt att förlora. Men sen så ser vi ju en matchbild egentligen som blir det helt motsatta jämfört med vad vi planerade för och det vi önskar. Mm. Och i slutändan så blir det ju också ett ganska logiskt, det blir en logisk nollpoängare på Tele2 för oss. Mm. Även om det också finns någon typ av grej där i slutet som jag gillar, att vi petar in ett 3-2 mål och det faktiskt lever i slutet. Men överlag så är det inte riktigt bra och vi får inte matchbilden dit vi vill ha. Nej. Men det var ju ganska väntat att de skulle sätta press och att vi, och absolut inte förvånande heller att vi försöker spela oss ur det. Skillnaden då kanske mot Norrköping eller många matcher förra året också, att vi lyckades kanske vända matchbilden ändå i andra halvlek. Så det var ju det man förväntade sig lite, att efter din intervju där i paus också, att nu tror vi att vi får se någonting annat. Exakt. Men det, Och det fanns ju hopp om det i 45 sekunder. Mm. För sen så kommer 2-0 och det är ju ingenting som är liksom fel i
spelet strukturellt, utan det kommer på ett inkast. Och jag menar, den smällen, den kostar ju kraft. Men vi har 3 avslut inom loppet av 4 minuter. Ortmark får göra 2-1 i minut 50, och då tänker man, ja, men det här kanske lever ändå. För det är känslan, även om det har blåst på och vi inte har gjort det bra i första halvlek, så när vi väl tog oss i den här pressen så hände det grejer. Vi tog oss in på Hammarbys plan halva, och det känns som att, ja, men vi kanske kan pricka det här nu som vi vill och behöver pricka. Sen kom ju 3-1 tungt en minut senare också. Så att det är en matchbild i första halvlek som är på ett visst sätt. Det är en matchbild som jag tycker blir i andra halvlek på grund av att målen faller på det, alltså, jobbiga, i det jobbiga mönstret som det blir. Så att det finns mycket som man kan vända och vrida på. Och sammanfattningen är väl att vi är inte nöjda, vi vill ha mer. Vi ska göra bättre. Vi får en ny chans igen då, vilket är tur. Att vi får chansen efter några dagar. Vi slipper gå och fundera över ett uppehåll eller något sånt där. Då, vad som händer. Elfsborg fick ju inte, de mötte Kalmar senast då. Och fick ju inte riktigt bättre. Jag har bara sett delar av matchen, men jag har lyssnat på podcast och hört om matchen. Och att de fick inte riktigt bättre i pressspelet. Fick inte låna bollen särskilt mycket. Trots att de ledde med 2-0 så vart de ju, tappade de det till 2-2 då. Ja. Vad kan vi förvänta oss av motståndarna idag, som du ser? Jag tror att Elfsborg kommer kunna påminna ganska mycket om det Hammarby gjorde i lördags. Utifrån formationen, utifrån att de vill pressa och är också rätt så raka i sitt anfallsspel. Så jag tror att det finns rätt så mycket som kan påminna, vilket jag också tycker är ganska skönt. För det som växte fram egentligen direkt efter matchen, vi satt och pratade om det i bussen redan på vägen hem, att vi vill ha revansch. Och precis som du är inne på, det är skönt att det är match redan 4 dagar senare, att man får möjligheten att slippa vänta. Du pratade om ett sommaruppehåll, men också bara en vecka hade varit jobbigt i det här läget. Så att hantera den delen av spelet med Elfsborgs pressspel. Nu spelar de också med Frick och Dione som 2 bjässar längst fram. Det är också viktigt för oss att kunna hantera det i duellspel, andra bollspel. Alltså, Elfsborg är ett lag, tydlig identitet, tydligt sätt de vill spela, och räkna med att det kommer bli bra drag här ute. Men de saknar en hel del mittfältare. Jag har inte sett startelvan, men det är lite svårscoutade då. Ett annat, Noah Söderberg, han med, nej? Nej, nej. Däremot så har de Alm trasig sedan tidigare. Olsson också har varit lite fram och tillbaka under veckan, inte med. Holmén avstängd. Så det är lite, det blir lite rotationer i den här startelvan. Men det är bra spelare som de kommer hit med. Vi kommer få kämpa, vi ska bita i. Jag tror att förutsättningarna finns för att det ska bli en bra match. Bra matcher mot Elfsborg förra året också. Jag vet inte. Jocke? Ja, men det är, vi har ju tittat mycket på Elfsborg innan. Mycket snack om skador i deras läger, såklart. Blir det ju oro för det. Jag tänkte lite på skadeläget i Sirius. Vi är inte bortskämda med att ha en skadefri trupp. Vi som har följt Sirius länge. Det har ju sett ganska bra ut. Samt bakslag på några, och det är både Sugita och Aron borta till efter uppehållet och sånt där. Jag tycker det är lite intressant. Det finns ju goda ersättare i truppen för dem. Men det känns som att, hur mycket påverkar det din taktiska liksom upplägg för en match? Förstår du vad jag menar? Det blir andra karaktärer. Såklart. Inte så mycket kantspel, utan väldigt många som vill ha liksom 10-ytan i mitten och sådär. Och där kan man ju säga att om det finns 10 spelare att tillgå, så finns det x antal alternativ. Finns det 20 spelare att tillgå, så kommer det finnas fler än x att välja på. Samtidigt så känner jag att vi har spelare, och det är både på grund av att vi har fostrat utvecklare med den riktningen, men också att vi har valt att plocka in spelare som kan spela på olika positioner. Och det är för mig som tränare en konkurrensfördel. Det innebär att vi kan spela Ortmark som 7a ibland, som ni kallar det, man kan också spela 6a, vi har spelat honom som 8. Nu är det ju, nu pratar jag som vi pratar där nere. Men att vi har spelare som kan spela på fler än en position. Och det ser jag som en styrka. Framförallt då när vi hamnar i ett läge som det är, när vi väntar på Sugge, vi väntar på Aron, för att nämna några, och att då kunna plocka lite grann, det mår jag bra. Men vill man ha 20 att välja på, givetvis, hellre än 15 eller 10. Just det. Ja, intressant, man hade kunnat prata länge, men du tycker det är kul, blir spelaren förvirrad så, men det kanske vi tar nästa gång. För vilka 11 nu när vi är inne på spelarna är det som börjar på banan idag? Vi har David Mitten Nilsson i mål. Vi kommer spela med Tim, Josef och Jamie i backlinjen. Vi har Kalle till höger, Acke till vänster. Spelar med Hellborg, Mathisen, Ortmark, Nahum som 4 mittfältare. Och så finns Christian längst fram. Och där så är vi väl också, utifrån egentligen resonemanget just hade, öppna för att kunna vända och vrida lite grann beroende på vad Elfsborg gör också. Vi var inne på att de har några spelare borta.
Vi tror att vi har ganska, eller vi har en bra uppfattning vad vi tror att de kommer göra, men det kan alltid bli någon typ av justering och då kan vi också skruva lite grann. Det är de 11 som kliver in på banan här nu. Det blir mer svårscoutat när det är lite junisar som ska in och sånt där. Det gillar väl inte du? Du vill väl ha koll på läget? Adrian och Theo och Petter gör scoutjobbet, så kommer de och berättar och så säger de att det är, framförallt Adrian, det är 50% chans att det här händer, det är 45% chans att det här händer och det är 5% chans att det här händer. Så att, jag känner mig ändå ganska trygg. Mm. Men Mo och Stål börjar på bänken då jämfört med senast. Yes. Kalle och Mathisen in helt enkelt. Stämmer. Ja. Ja, men det är angenäma utmaningar du har att ta ut dem där. Vi pratade om det och Jocke innan. Hur, ja, jag hörde det. Jag samlade lite information när jag stod bakom kameran också. Bra input här. Vi försökte få med det där. Jocke kanske ringer sen. Bra, nej, men tack så mycket för att du kom hit och lycka till. Lycka till idag. Tack. Får se om vi ses 4 juli då, nästa hemmamatch. Ja. Mot Mjällby, hoppas. Så det dröjer. Kanske lite folk här också. Ja, vi får se. Om allt går som vi hoppas. Lycka till. Bra, tack så mycket. Ja, Jocke. Mm. Intressant. Ja, men så är det ju. Det är kul med elvan. Och för första gången, alltså man börjar ju hitta några spelare som ska in liksom. Mm. Men som sagt, vi är inte bortskämda med det här. Nu har vi ju spelare borta, absolut, och tunga pjäser borta. Men att det finns alternativ och att man inte vet riktigt och att man på riktigt är lite osäker på vissa positioner när startelvan släpps och sådär. Nej, och Mo gör mål senast. Börjar på bänken nu. Det är hård konkurrens alltså. Stålmatchens lirare i Sirius mot Kalmar och ut nu. Där har de ju ett angenämt problem också med lite Kalle kanske defensivt starkare och de står lite vassare offensivt. Så det finns ju en variation och det har ni pratat mycket om. Liksom. Stål har ju förflutet i Elfsborg förstod jag också. Det visste jag inte faktiskt. Nej, så han kommer in och avgör. Släkten är värst och så vidare. Men vi har lyssnat på tal om Elfsborg, på vad heter det, Gulsvart Elegans, deras supporterpodd. Mm. Och de har ett ganska kul segment där de pratar om vad fan är det för fel på Sirius, som är liksom på sin motståndare då. Och kul att de ändå har lite koll. Vi hörde någon annan som bara visste vem Mathisen var i Halmstads podd där. Men då tänkte jag ställa frågan till dig då, vad är det för fel på Elfsborg? Jag kör utan svordom där. Vad är det för fel på Elfsborg? Städad frilla, kör utan svordom. Ja. Liksom. Vad är det för fel på Elfsborg? Ja, men till att börja med, vi är ju på den nivån har vi sagt förut att vi lyssnar på motståndarlagets supporterpoddar innan. Kan ju börja med, visserligen med glimten i ögat, som sagt kul segment, men såga det segmentet då. De vill ju väl och vara lite vassa, men de ursäktar sig otroligt mycket. Det kommer inte du göra. Det kommer inte jag göra, exakt. Inga brasklappar här. Nej, men det var ju en som var liksom namnen tyvärr, men de andra två liksom ursäkta hela tiden vad han sa. Vi gillar Uppsala. Så det är det första felet på Elfsborg. Nummer två är väl Simon Strand, höll jag på att säga. Han gillar man ju inte som motståndare. Jag vet inte om deras supportrar gillar honom, kanske mer än oss. Men känns som mycket efterslängar och snack på honom alltså. Så det är ju också ett fel på Elfsborg. Sen är en spaning, liksom förra året gjorde Elfsborg en drömsäsong. Alla bitar satt på plats, Okomo, Jesper Karlsson, Simon Olsson. De tar sig till en otroligt meriterande andra plats och ändå känns det inte riktigt som att någon bryr sig. Så det är väl ett fel. Ja. Räcker det eller ska jag fortsätta? Kanske har retat någon. Det är bra. Vi uppskattar segmentet och den typen av hett som de bidrar med, men ändå med glinten i ögat och kärlek. Kändes som en bra nivå, förutom ursäktandet att stå för ert segment. Men du, Jocke, vi får snart hit Jimmy då förhoppningsvis, men då kanske vi pratar om andra saker än det. Men det är 5 omgångar spelade, vi pratade innan om att inget lag är riktigt nöjt med liksom inledningen. Många tippar ju i toppen och vilka ska hänga på där. Jag tänkte höra vad du tänker om bottenstriden. Nu har det gått 5 omgångar. Det finns 5 bottenlag. Vilka 5 lag tror du ligger i botten efter 25 omgångar och liksom blir direkt inblandade i bottenstriden? Örebro kastar ut direkt. Nej, men jag har sagt i två års tid att Örebros spel ser liksom sämre och sämre ut tycker jag. Och förra året så tyckte jag särskilt borta mot Örebro så kändes det väldigt så här utan idé.
Sen har man pratat mycket om att Sirius har tappat Vecchia och Elias Andersson och så här. Örebro saknar ju Besara något oerhört och den kreativiteten framåt. Nu gjorde de ju sitt första mål, men något drastiskt behöver hända där om inte de ska vara bland de fem sista inför de fem sista omgångarna. Även Halmstad tror jag kommer gneta sig till poäng, men de behöver hitta någonting mer än att liksom parkera bussen. Och det ser man ju redan nu, det straffade sig mot oss där de absolut kan vara nära, men liksom slumpen slår inte till så ofta i deras favör om de fortsätter på samma väg. Mm. Mjällby är väl också en av få som kanske är nöjda, men såg de någon gång på försäsongen och sett dem mindre nu, men där skulle inte förvåna mig om de är där nere också. Apropå tapp av viktiga spelare så gnetar de ju sig till, de flyttar på stolpar och mål för att göra dem för att få in bollen. Det var ju magiskt. Absolut, det var jättekul, men där saknas ju Ogbu också. Det är liksom för få mål framåt och där har man ju varit orolig för Sirius innan också, men vi gör ju mycket mål. Och jag menar, även i en platt match som senast mot Hammarby så stänker vi ändå in två mål och det fanns ju lägen. Jag menar absolut inte att vi förtjänar någon poäng, men vi kommer ju till lägen. Mm. Liksom. Varberg kan vi också ta med där nere om du vill att jag ska fortsätta. Ja, nej, men det är lite jobbigt med att det liksom... Att de även vinner då, de som man vill ju gärna ha några såna här AFC eller liksom lag som inte vinner matcher, som ligger på noll poäng då, eller liksom som fastnar där nere, så att serien är lång. Det kommer, det är också bara fem matcher och nykomlingar gillar att skrälla i början och sådär, så det kommer komma. Mm. På tal om målen senast, vad säger de om Ekins inhopp och episka intervju efteråt? Nej, men man spontant reagerar man ju direkt så här, varför firar han? Men man förstår också hans glädje och om man har lite koll på hans slit för att ta sig dit där han är idag och att han så snabbt levererar och gör mål är ju otroligt kul. Så jag hoppas man får se några minuter idag också och kan liksom få bibehålla sitt otroliga målsnitt som man har nu då. Mm. Men den glädjen i att göra mål gillar man ju verkligen. Ja, jag pratade om det innan att han kör flygplanet liksom som ryggmärgs. Ja, men han slog sig för bröstet, ja, han var så kul. Taggad. Vad härlig glädje kul på, att se. På en reducering. På en reducering, ja, exakt. Men det är förståeligt att en sån spelare kanske ser till liksom reagerar spontant och ser till sig själv i det läget. Han kommer ju på sig ganska snabbt och ber ju också om ursäkt för intervjun. Så helt okej, okay. Det är ju det han är här för, viljan att göra mål. Nej, det hedrar honom, helt klart. Vi har en till gäst på plats, så att vi tar en videobreak och kallar in Jimmy Thelin. Där har vi en. Eller nej, han jobbar ju här. Där. Välkommen då Jimmy Thelin till Uppsala och Studenternas. Tack, trevligt att vara här. Ja. Sågs ju i november, det var lite ruggigare här uppe i VIP-rummet. Ja, det stämmer. Men här är det trevligt. Ja, match idag igen då, tätt mellan matcherna. Och Kalmar senast, Sirius inte helt olika då, liksom om man ser till spelidé och prestation. Vad vill ni göra annorlunda idag? För jag misstänker att du inte var helt nöjd med 2-2 där då, hemma. Nej, samtidigt som att vi alltid har respekt för motståndarna och du fokuserar på Sirius idag. De är duktiga i sin speluppbyggnad och är tålmodiga i sitt spel längre tid nu och ska fortsätta utveckla det med en ny tränare. Och är duktiga när man missar i pressen och kommer in med en lagdelar och därför man skapar tryck på motståndaren. Så det måste man alltid ha respekt för givetvis och precis som vi sätter våra idéer i spel. Och, det vi måste matcha lite bättre kanske är väl att vi kan själva också bollinnehav dra om perioderna och så. Vi har en del lägen också mot Kalmar, även om de har skett spelövertag, men just chanserna är vi med helt klart i matchen vill vi ha även idag. Jocke, har du någon fundering eller om det har kommit något i chatten? Ja, men det är mycket snack om man tittar bland era fans och sådär innan och såklart stort fokus på spelare som inte kan vara med idag.
börjar likna Sirius skadenivå. Inte idag, men som vi är vana med. Vad tänker du om? Liksom, jag förstår att ni har ersättare och så här, men det är inte en elva som är samspelt idag. Hur påverkar det något taktiskt eller hur ni kliver? Eller? Kan det göra i och med att alla spelar i olika egenskaper. Jag är inte orolig över det korta perspektivet, så utan gäller att vi tar också kliv som lag. Och man har ju en trupp när man går in i säsong och jag är jättenöjd med den truppen vi har. Ja, men det är intressant. Det blir, vi pratade med Bäckström här innan om det är möjligtvis en fördel för er kanske att det blir mer svårscoutad. I alla fall för oss som tittar på Elfsborg, för jag kan lista ut lite grann. Så det är spelare man inte har lika bra koll på idag, men du tror på det ändå alltså? Jag tror alltid på det vi gör, så det är inga konstigheter. Vilka förändringar är det i se? För det är några avstängningar. Holmén är avstängd och sen har Holst klev ut senast. Ja, hur formerar du på mitten? Och vi kommer spela med Gojani och ja. André Römer och sen kommer vi spela med Frick och Marocki då, tillsammans. Så att, det är väl lite, blir väl lite naturliga förändringar i deras olika egenskaper om man jämför med att vi har haft kanske en 10 innan då, present då, va? Så det är verkligen en stora förändring. Så. Vi fick en tittarfråga här också. Mm. Du kanske ändrar efter dagens match, men vilket lag av Kalmar och Sirius tror du har störst chans att vinna Allsvenskan? Oj. Det har jag inte tänkt på faktiskt så, utan det ligger lite fokus med tanken, men för att jag svarar, men jag tror väl att de har liknande spelsätt men också olika strukturer kanske. Kalmar, de har ju vunnit tidigare och Sirius tycker jag är en framgång så att de är framåtlutare och ny arena och ett bra upptagningsområde på duktiga spelare. Så bra fråga tycker jag. Mycket bra fråga och det är väldigt, väldigt svårt att svara på. För det är, i fotbollen är det alltid svårt att veta. Du ser alltid experttipsen går alltid åt skogen. Så. Men du vet ju inte heller. Ni mötte ju just Kalmar. Så du får väl skicka sms till oss efter matchen. Ja, nej men vinna allsvenskan är inte lätt. Det är svårt. Nej, det förstår jag. Ja. Det såg vi på er förra året. Jättebra säsong och ändå en meriterbar liksom nära men inte hela vägen. Ja, nej men jättebra. Tack så mycket för att du kom hit. Tackar. Ja, vi hoppas på en välspelad match. Det var ju bra matcher förra året. Ja, det var säga. Spännande. Två kryss, men vi i november där så var ju vi inne i en ganska tuff period och var väldigt nöjda med den insatsen. Det blev 1-1, men jag minns att vi gjorde en bra insats då. Ganska öppna matcher tror jag bägge som det var. Det var 3-3 cowboy lead där nere då. Så vi får se vad det blir idag. Ja. Det blir nog spännande. Kul att du kom hit. Ja, tack. Tackar. Ja, vi ser här i chatten och ber om ursäkt om ni ens hör oss att det laggar och buffrar lite. Jag hoppas att vi snart har tekniken med oss så att ni i alla fall hör några av svaren. Kul du var inne på här med målrikt. Jag kollade faktiskt innan och sen Sirius gick upp i Allsvenskan då 2017 så har vi 8 möten mot Elfsborg. Och ett snitt på 3,75 mål per match i mötena mot Elfsborg. Då är det ändå några sådana här 1-1 matcher. Men flera gånger fick jag liksom ta plus 7 plus 8 när jag höll på att kalkulera ihop det här. Så vi får se hur det blir idag. Sirius har väl satt försvaret lite bättre hittills i år. Och David Mita Nilsson ser ju oerhört vass ut och gör ju mycket bra räddningar. Ja, träna mardröm, men för mig får det gärna bli 4-3 till Sirius idag. Han har också varit väldigt bra rönning. Fått mycket beröm. Ja, nej, men han är ju stor, men jag tycker också att han gör en del missar. Så vi hoppas på att det blir lite grodor och tavlor idag. Ja. Då ska vi få hit Ola också som fastnade på... De gör så ofta det. De fastnar med, gästerna fastnar med varandra. Verkligen. Men har vi någonting mer att ta kanske? Ja, men du tror på målrikt då eller? Ja, men efter insatsen senast så svängdörrarna får gärna vara på om det slutar i rätt riktning för mig. Jag tycker att det är kul. Jag gillar ju hellre 4-3 än 1-0. Men vi får se vad det blir. Ja. Ja, men vi välkomnar dagens sista gäst, Ola Andersson. Hej på er, Adrian här. Vi ska titta lite på statistiken från de första 5 omgångarna här i Allsvenskan. Och för oss så är bollinnehavet väldigt intressant. Det är väl bara ett lag som passar och pressar. Viktigt att vi har bollen mycket. Och det har vi högst av alla lagen så här långt i seriespelet. Antal passningar, såklart kopplat till att vi har mycket boll,
tror vi också många passningar. Bara Kalmar har fler passningar så här långt i årets seriespel. Progressiva löp innebär att en spelare driver, springer framåt med bollen. Här är vi högst i hela serien. Bra, för då kommer vi närmare motståndarlagets mål. Bollförluster, kopplat till att vi vill ha bollen så vill vi inte tappa den. Det är bara Kalmar som har tappat bollen färre gånger än vad vi har gjort så här långt i Allsvenskan. Passningssäkerhet är en indikator på hur bra spelaren är på att passa bollen till sin lagkompis. Johan Karlsson är den i serien som har högst andel av sina passningar till rätt adress. Och en mot en situationer. Jakob Ortmark på första plats, Axel Björnsen på femte plats i antalet tillfällen man hamnar en mot en. På offensiv plan halva är det här guld värt för oss. Det var några små detaljer från de första fem omgångarna i Allsvenskan. Förhoppningsvis kan vi bygga vidare på det här framåt. Välkommen Ola Andersson. Tack så mycket, tack. Ja, vi har ju pratat matchen här nu en stund med Bäckström och Jimmy Thelin. Så vi tänkte, för att inte bli tjatiga då, så tänkte vi zooma ut lite grann. Vi har inte haft dig med här i programmet innan. Så vi tänkte först be dig summera de här fem första matcherna och inledningen av Allsvenskan för Sirius del. Kan vi säga att med 8 poäng av 15 möjliga. I stort är vi väl nöjda, relativt nöjda med det mesta förutom sista matchen mot Hammarby där vi tyckte att vi var så långt ifrån Sirius som vi vill vara. Och sen ändå få 2-3 den matchen, det var väl ett gott resultat med tanke på hur vi presterade. Så och en gång ingen gång hoppas vi. Så att om vi bortser från den matchen som så, då tycker vi att vi har startat det här bra, okej, bra. Oj. Men vi vet också att vi har en höjd att ta av, att vi vill gärna se att vi blir bättre i takt med att vi har stor omsättning på truppen, och det här med relationer som vi jobbar hårt med tror vi kommer att bli bättre och bättre och bonda ännu mer ute på plan och utanför plan. Det var min nästa fråga. Och det är i sådana fall också att ge mera poäng i framtiden. Nej, men jag tänkte höra om det. Vilka skillnader ser du i gruppen och gruppdynamiken i år jämfört med förra året? Många nya in ju. Många nya in och framförallt många, många ut. Och då kan man väl säga att det var ganska många under 2 års tid, 34 stycken som har försvunnit efter att jag tog över. Så det är en ganska stor omsättning och det måste man ha respekt för att det tar tid. Och en hel del ledartyper som försvann förra året. Niklas Thor bland annat och Daniel Jarl, Råp försvann tidigt under året. Så det är många där med flera. Men skillnaden på liksom truppen, om det är en annan typ av stämning, det ser jag liksom inte. Utan det kommer fram nya människor, nya ledare, det finns utrymme att ta hela tiden för de yngre. Vi vill till exempel att Jamie steppar på och steppar fram och tar en ledarroll i det här laget. Och det är sådana saker som man ser tiden an nu, från att vi har kört igång och framöver. Vilka kliver fram och vilka tar utrymmet? Jocke? Ja, nej, men vi kanske, om tekniken är med så vill jag på att säga, kanske vi kan ta det. Vi har haft en tittarfråga idag, lite på tema om gruppdynamik och dina nya adepter i truppen då. Vem som är fansens favorit, och då kanske inte prestationsmässigt på planen utan vem som liksom har tagit störst plats i blåsvarta hjärtan. Så jag tänkte vi kunde kolla på resultatet av den här, trodde jag, om jag fick upp på skärmen. Men annars får jag kika här lite snabbt. Pelving bakom spakarna här som... Ja, exakt. Ja, den blixtrar förbi där. Den blixtrade förbi. Vi öppnar här. Ska vi se. Tänkte du skulle få kommentera då, liksom, om det stämmer överens. Vad du tror. Vi har en ganska klar segrare där i David Mytov Nilsson på 38% av rösterna. Men annars har det fördelats ganska jämnt. Vi har 10% på Mathisen. Vi har 7% på Bullet. Kouakou har fått 7% av rösterna. 17% Colli, 21% på Ortmark. Men känslan är ju, och det kanske är många delar då, att det har liksom kommit in karaktärer som ganska
snabbt har liksom anammat det som ni i ledningen vill ska vara Sirius väg framåt. Man hör i intervjuer att de liksom pratar om det här är Sirius stil och det här är liksom... Hur mycket tittar du på det när du... Liksom, har man koll på det när man värvar, eller hur stor utsträckning har man koll på? Vi har stor koll, och det tror jag de flesta lag har, på personligheter. Vad man är för typ. Man kan ju inte bara värva 11 ledare som alla vill vara ledare, utan vi måste ju hitta en mix där. David till exempel är ju naturlig utifrån erfarenhet, utifrån skicklighet. Så har han direkt när David kommer, så har ju han skaffat sig en status och har en status i gruppen som många lyssnar på, och i takt med att han också räddar en hel del bollar så växer ju det naturligtvis, yeah. Och han blir en stabil ledare i laget. Och sen har man Ekin då, som inte har gjort lika mycket som David har gjort. Han har ju mer att bevisa på plan. Samtidigt så alla vet att Ekin är en skön människa som är liksom härlig i omklädningsrummet, och sen gör han mål på alla omöjliga sätt. Så det blir liksom lite mera joker av honom, där man förväntar sig eller vill gärna se att han går åt rätt håll. Liksom. Så att mixen där är jätteviktig. Och det är kanske som inte som många kände till då, Jakob Ortmark visste vi om hela tiden när vi tittade på honom, men också att det stämde överens när vi kom närmare honom i samtalen, att det här var en spelare som vi trodde skulle passa våran grupp. Får jag ta en till där? På temat med Ortmark. Jag tänkte, förra hösten så gjorde du två ganska spektakulära värvningar tycker jag, fast på väldigt olika sätt. Sugita lyckades liksom stänga den dealen mot många odds. Det var liksom kniviga internationella förhandlingar. Och så blev man så här, wow, att vi kan få en sån spelare som redan var en succéspelare. Och sen Ortmark då, som man tänkte, vad fan är det här? En bänkspelare från Degerfors, varför ska vi ha honom här? Som nu då har visat sig bli en succéspelare. Väldigt olika karaktär på värvningarna. För att få en inblick i ditt jobb, finns det någon som du tycker, vad är roligast liksom? Alltså, nu blir man ju diplomatisk. Jag kan ju inte säga att det var roligare att ta hem Sugita än att få Ortmark hit. Utan båda är ju roliga utifrån de olika dimensionerna i det. Det ena är liksom en personlig övertygelse och presentation från våran sida till Ortmark att Hasekin, det här du ska spela, och du fick inte så mycket tid i Degerfors, men vi tror på dig i de här. Och sen så sitter den relationen ganska snabbt med honom och tränar teamet och staben och så. Och det känns ju som en tillfredsställelse. Det blir ju en annan dimension liksom. Det blir ju mer att man kanske utåt sett tror sig att man slår sig mer för bröstet när en sån är klar. Och det handlar ju om en totalt sett en större ekonomi också. Så att det är klart att den blir ju lite mer påfrestande. Men jag kan ju inte säga att jag är liksom, jag blir inte mer glad för den ena eller den andra, utan jag blir glad när vi känner att vi har hittat rätt. Ja. Jag tänkte mer liksom arbetstekniskt, att det liksom känns ju närmare Sirius att liksom, ja, sitta, du och Adrian sitter och spånar och kollar stats och hittar Ortmarken, än liksom snacka euros som det kommer ut med rykten om att Vecchia dessutom pratar euro på någon restaurang. Men att det kanske de olika dimensionerna. Sugita var ju liksom, det var ju en spelare som agenterna och nätverket kanske då hade frågat om det var andra klubbar som också var intresserade. Vi hade ganska bra liksom koll på Sugita, dels vad han har gjort förut och liksom var i Dalkurd och när han spelade. Så vi sa ju direkt ja för att han skulle passa på hans spel. Sen fick vi hit honom på ett korttidskontrakt, och sen var det ju liksom bingo med hans spel och hans sätt att vara här, och då är det ju liksom min uppgift att se om vi, alltså finns det någon möjlighet att lösa honom överhuvudtaget. Den förhandlingen var väldigt konstig. Ja. Men och den var ju en förhandling som jag inte liksom har gjort, utan det handlade allt om det liksom, den kunde ha fallerat på att vi inte hade en Sirius-stämpel liksom till slut. Men lite så. Men och där får man ju, alltså det är erfarenhet som är skön att ha med sig när man ska sen sätta sig och prata om med Jakob då i liksom, så här spelar vi, är du intresserad av att komma? Liksom. Och det är klart att den är lite mer komplex än den andra.
Man får läsa om de här förhandlingarna. Vi puffar för dina framtida memoarer här. Då blir det ett eget kapitel om förhandlingarna med Sugita. Jag önskar jag kunde berätta om de förhandlingarna vi säljer någon för några miljoner också. Ja, men det ser vi fram emot. Det ser vi fram emot. Men du, jag tänkte höra, det är uppehåll snart. Du visste ju inte ens om det var EM eller VM. Nej. Men så jag förstår att det är fullt fokus på de här 8 första matcherna. Men det är ändå 22 maj till 4 juli då. Så det, och det har ju varit EM-uppehåll förut och VM och sådär. Men givet liksom de speciella säsongen förra året och nu så blir det ändå 6 veckor eller sånt där. Kommer det vara liksom semester fram till midsommar eller blir det en andra försäsong? Eller hur lägger ni upp det? Är det mycket ledigt? Ja, jag tror spelarna har 10 dagar ledigt eller lite drygt 10 dagar ledigt. Du då? Men jag... Lite. Lite ledigt måste man ju, annars så orkar man ju inte med lite allting. Men det här är ju ett jobb som där man har ledigt en eftermiddag och sen liksom får man se till att ta kvalitetsledigt och sen så får man gå och sätta sig vid datorn och prata med sitt kontaktnät och så. Så det är pågående egentligen, men det är inte så att oj, nu ser jag i kalendern att det är ledigt, nu stänger jag av liksom, så funkar det nej, inte. Nej, det var en bra fråga Martin, för nu vet vi att Ola kommer jobba hårt i uppehållet. Nu börjar det spekuleras direkt om vilka nyförvärv som kan komma. Ja. Nej, i uppehållet är det för sent att jobba hårt. Alltså, okay. Det är nu som det pågår liksom, allt som vi håller på att titta på och vad som kan hända och så. Fansen undrar såklart som så många gånger och nyfikna på status på Sammy egentligen. Man har ju sett han lite på bilder från träningar och sådär. Hur ser det ut för honom? Han är inte på planen. Däremot så är det bättre än tidigare. Nu har inte jag den senaste fysiska statusen på honom. Men han är inte med i träning. Han är ute på plan och han är utanför linjerna fortfarande. Men det är en bit kvar. Mm. Anton har bättre koll på det där, men vi har också lärt oss att vi sätter liksom ingen tidsgräns eller tidslimit på Sam, utan den där hälen lever tyvärr sitt egna liv. Så att det får ta den tid det tar och vi hoppas ju liksom att han kommer igång här efter sommaren. Ja, men kul att han är här i alla fall, för det, så var det inte ett tag. Nej. Var ju känslan. Nej. Så att han skymtar förbi på bilder. Vi håller tummarna. Det är verkligen. Ja, vi ska börja göra oss redo för match. Det som vi ska runda av. Det är sista hemmamatchen som sagt i den uppehållet. Så får vi se vilken tappning vi är tillbaka här den 4 juli. Om det blir publik här eller om vi står här eller någon annanstans. Eller vad vi gör då. Men stort tack för att ni har tittat. Tack igen till Christian Pelving, Martin Sirén och Viktor. Som gör det här möjligt och Sirius förstås. Jag och Jocke tycker att det har varit fantastiskt kul. Hoppas att det lyser igenom. Stå här och leka journalister och prata med intressanta profiler. Så nu hoppas vi på att vi slår tillbaka här och studsar tillbaka mot Elfsborg och tar 3 fina poäng om en liten stund. Heja Sirius! Sirius hej! Hey! Vi är bästa sida, då vi älskar vårat Sirius.